Bara två personer vet vad som hänt, konstaterar utredningen. Urban Ahlin och kvinnan som anklagat honom för sexuella trakasserier. Två helt olika versioner. Oavsett vilken version som gäller så har Urban Ahlins agerande varit oprofessionellt och olämpligt, men att det inte har varit brottsligt. För 10 år sedan anklagades Urban Ahlin för sexuella trakasserier. I höstas, när MeToo-upproret röjde som värst, kontaktade flera personer partikansliet angående den här historien. Nu har advokatbyrån Zettervalls gjort en utredning, men inget nytt har kommit fram. Urban Ahlin säger ett skriftligt uttalande att det är bra att det är utrett. Nästa vecka presenteras resultatet av en annan utredning. Den som riksdagsförvaltningen gör med anledning av att han i egenskap av talman anklagats för härskartekniker. Men på Socialdemokraterna har man skärpt sina rutiner. Idag har vi utbildat våra chefer att vara duktiga på att känna igen såna situationer, hur man ska handla dem så att det inte händer saker där kvinnor eller män känner sig otrygga. Urban Ahlin ställer inte upp i årets riksdagsval och kommer således inte att fortsätta som talman.